Hej, jag tänkte åka till Ocean Beach idag. Jag är lite sen ute, eller sent ute. Jag har suttit och tittat på serier och typ bara tagit det lugnt. Alltså jag har inte orkat gjort någonting tidigare. Men jag tänkte att jag skulle gå till bussen nu och sen så ska jag åka till downtown och träffa en kompis. Och sen så ska vi äta på Cheesecake Factory. Älskar. En bucket klar. Nu är det nästa innan man kommer till bussen. Man blir väldigt andfådd. Jag vet inte varför. Nej men alltså den är inte så jobbig, men alltså när man går två så är det jobbigt. Och det är varmt och skönt. Och jag har gym på mig idag. Nu är jag här vid Ocean Beach. Jag gick in på Safeway för att jag glömde min solkräm hemma och ni vet mig. Jag bränner mig väldigt lätt, så jag var såhär, nej jag måste ha någon solkräm om jag ska sitta här. Det är väldigt varmt och skönt. Jag tänker inte gå ut med mina Converse i sanden, men det är jättefint verkligen. Alltså jag vill typ gå ut men ändå inte, för att alltså jag vill inte ha sand i mina skor. Och sen så finns det liksom inga, vad heter det, stolar eller någonting sånt på stranden. Alltså inga solstolar eller någonting. Men det var jättefint verkligen. Jag ska lätt åka hit och typ sola någon dag. Bara för att jag behöver ha en jämn bränna. Ingen ojämn som jag har just nu. I Westfields mall och jag ska kolla hur mycket min face lotion kostar, för att ja, sen ska jag möta upp Sephora och vi ska äta på Cheesecake Factory och jag är så jäkla hungrig redan, så jag hoppas att de kommer snart. Så jag köpte min face lotion, självklart. Den var inte så jättedyr och jag verkligen behöver ha den, och den här kommer räcka mycket längre än den andra. Den här räckte 2 månader. En sån här liten sample typ, om man ska säga. Och den här kommer räcka ännu längre, tror jag. För det här är liksom en jättestor tub. Eller tub, det är en sån här pumpgrej. Så det är jättebra. Alltså den här malen är så himla stor. Och jag förstår inte, min värdmamma, hon tycker inte om mals. Jag är såhär, det här är typ det bästa jag vet. Alltså det är typ, det är 5 våningar. Nej okej, det är ännu mer. Men Nordström skulle jag säga. Men ja, det ligger här och de har typ kanske 3 våningar för sig själv. Men resten är att alltså, det är fortfarande jättestort. Alltså jag brukar tappa bort mig här. Thank you.
äta min cheesecake här. Nu är jag hemma och jag har haft en jättetrevlig kväll med Sephora och det var jättegott att äta cheesecake, men nu är jag alldeles för mätt. Men jag tänkte visa att jag köpte den här. Det är en face lotion till som jag har använt och den har varit jättebra. Alltså den här lilla, jag pratade om det här tidigare, men den här lilla liksom provsaken eller vad man ska säga. Den har räckt i 2 månader så jag köpte en stor nu. Nu hoppas jag att den räcker typ hela året. Sen när jag var på stranden, eller i Ocean Beach, så fick jag en goodbag. Jag fick den här. Typ butter butter. Så fick jag en t-shirt. Som det står Boohoo på. Och så fick jag en sån här tygkasse. Som det står också Boohoo på. Jag tycker om tygkassar, så det är väldigt bra. Jag tänker först och främst gå och ställa undan min goda mat från Cheesecake Factory. Och sen så tänker jag, som de andra dagarna, sitta och titta på serier och sen så ska jag sova. Så tack för att ni tittar och ha det så bra, hejdå!